man kan förklara det med att det är mark som inte har någon rättmätig ägare. Så den är övergiven, lämnad, abandonerad finns ett ord som heter också. Så den är, och herrelös också då. Så det är helt enkelt mark som inte har någon ägare. Det här är en film om en plats du kanske aldrig hört talas om. Skogens kol var en gång en fabrik som sköt av liv. Rök, arbete, framtidstro. Idag är det bara tystnad. När fabriken gick i konkurs 2014 var det ingen som ville ta över. Marken var förorenad, byggnaderna slitna. Ingen såg något värde i det längre. Så området lämnades. Blev herrelöst som det kallas. En juridisk gråzon där varken ansvar eller ägarskap längre finns. Men platsen är inte glömd. Hanebo hembygdsförening har kämpat i åratal för att rädda byggnaderna. För att skapa ett industrimuseum på platsen och bevara historien. Du vet att varje år som går betyder fler trasiga fönster, förgiftad mark som sjunker in i tyst förstörelse. Problemet är bara, man kan inte söka pengar för något man inte äger. Och man kan inte få tillåtelse från någon som inte längre finns. Så vad händer då? När ingen längre har ansvar. Men några ändå bryr sig. Den här filmen handlar om en plats. Men också om ansvar, om minnen och vilken framtid vi vill ge det förflutna. Har ju stött på problem kan man säga. Kan inte få någon riktig reda i det här hur man ska göra. Vi vill söka pengar för att täppa till byggnaderna helt enkelt. Taken är bra och vi behöver täppa till fönstren och laga. Men vi kan inte få pengar eftersom vi inte kan skriva att vi har ägarens tillåtelse och inte äger det själva. Så då kommer vi ingen vart. Men vi har ju liksom hamnat i juridiska frågor som ju inte vi är experter på. Som det faktiskt inte verkar vara någon som kan riktigt bra heller. När Skogens kol gick i konkurs så tog en konkursförvaltare över. Han sålde av det som gick att sälja. Och när ingen köpare fanns av fastigheten så lämnade han konkursen och förklarade fastigheten som abandonerad. Abandonerad, övergiven eller herrelös. Det finns många namn på fenomen när fastigheter helt saknar ägare. Men är det så att en konkursförvaltare kan säga att nu är den här herrelös, eller ligger ansvaret fortfarande hos konkursförvaltaren? Tills att någon annan har det? Säg att jag har blivit en konkurs då och ett företag har gått i konkurs och konkursförvaltaren som har hand om det här försöker sälja av och lösöre och saker. Och finns det då mark så försöker man ju sälja av den också. Då kan det i vissa fall vara så att marken är förorenad. Det visar sig att den kanske till och med har ett minusvärde för att det skulle kosta så mycket att sanera marken. Så att det finns ingen som vill köpa den. Det är ingen som vågar ta den risken. Och den går ju helt enkelt inte att bli av med för konkursförvaltaren. Och då har ju de ett verktyg att använda det här med abandonering. Då fungerar det ju som att man lämnar tillbaks den till den förra ägaren. Och om den förra ägaren var ett aktiebolag till exempel så har ju det upplösts i konkursen. Och då ramlar ägandeskapet tillbaka till ingenting. Sen när konkursen är avslutad, då ligger den här marken kvar, eller fastigheten kvar då, helt ägarlöst. Så då finns det liksom ingen som kan företräda den längre. Och inte konkursförvaltaren heller då. Alltså, vem är det som har ansvaret för sådana här byggnader? Går det att säga det? Ja, ingen. Sen är ju det är det korta svaret. Men det finns ju lite olika delar på vägen. Det kan ju vara så här att om det föreligger någon form av fara för människor
eller för naturen också för den delen, så har ju kommunen via räddningstjänsten ett uppdrag att säkra människors trygghet och sådär. Då kanske man behöver stängsla in det här området för att säkra att ingen människa ska vara där. Ja, vad säger kommunen om Skogens kol egentligen? Oftast är det så att abandonnerade fastigheter är ju förknippade med något problem. Finns det en anledning? Ja, precis. Då. Och då är det inte så många som är intresserade av att äga dem heller. Nej, men nu, hur ofta stöter ni på herrelösa fastigheter? Ja, det här är enda herrelösa fastigheten i Bollnäs kommun vad jag vet. Och det är inte så vanligt runt omkring oss heller. Så vem som helst kan ju inte komma åt den här typen av fastigheter. Däremot så finns det ju numera lagstöd för exempelvis kommunen, ja, framförallt kommunen då, att man kan lösa in, alltså ta eller expropriera, som det också kallas för, den här typen av fastigheter. Och det har ju hänt runt om i flera kommuner i Sverige. Oftast har det varit när det har visat sig finnas någon form av hot mot människors hälsa. Då har kommunen kunnat gå in och expropriera då, eller tvångsinlösa de här fastigheterna. Föroreningar i marken? Ja, jo tack, det finns det absolut. Länsstyrelsen har pekat ut fabriksområdet som en av de mest förorenade i länet. Ja, men hejsan Ida, Johan Bodell heter jag. Jag ska träffa Anders Sköld från Länsstyrelsen 2:00. Ja, välkommen in. Tack snälla. Det är ju en ganska varierande föroreningsbild, kan man säga. Det mest akuta är väl att det finns arsenik, och höga halter arsenik ytligt på området. Men det finns ju även andra föroreningar, olika organiska ämnen. Ja. Är det ett fara för, eller är det ett miljöproblem att den här föroreningen ligger där? Ja, jo, det är det ju. Det visar ju utredningen att det finns ju risker, oacceptabla risker både för människors hälsa och för miljön. Både på tidigare industriområdet och i industridammen. Då. Och dessutom så det här området, man ska ju inte gå in i de här byggnaderna. Det är ju liksom, det finns trasiga golv och det är massa saker som man borde se till att ingen kom in där. Är det farligt för människor att vistas på området? Eller skulle man kunna anlägga till exempel ett industrimuseum där? Ja, nu är det ju ganska varierat då, så det kan ju vara höga halter arsenik till exempel på vissa ytor och ja, mer eller mindre rent på andra. Så det tror jag nog att det skulle kunna gå. Bara man ser till att man har undersökt och vet var man är då. Men ja, det är väl någonting man får... Vi har väl inte tittat specifikt på den frågan. Kommunen kan expropriera om det är fara för natur och hälsa. Liksom. När är det inte det nu då? Ja, nu är det inte tillräckligt illa för att, som vi har bedömt det, för att det ska vara så. Utan eftersom det är ett avstängt område i princip, då att man kommer inte in där av en slump utan man går in där av egen vilja, då tycker vi inte att det är en allmän hälsorisk. Hur ska någon kunna använda området i framtiden? Vad krävs det för att nå dit? Vi jobbar ju mot att det ska åtgärdas. De risker som man har sett då, de ska tas bort på något sätt. Nu den senaste utredningen som vi gjorde var ju tänkt då att visa vilken åtgärd som man skulle kunna göra då, som var den bästa. Nu blev ju inte utfallet av den så tydligt som vi ville. Så därför ska vi fortsätta göra nya utredningar då. Sen är det är ju inte bara Länsstyrelsen som behöver arbeta med det här, utan vi behöver ju hjälp från bland annat kommunen då, till exempel, för att
för att veta vad som egentligen vad området ska användas till då. Och så, om man, för att kunna göra den bästa åtgärden. Och då är det ju kutym att kommunen går in som huvudman för den saneringen. Men att man då har garantier att man får täckning ekonomiskt för de kostnader vi lägger ner på det. Jag vet inte, Naturvårdsverket brukar de ge sådana här garantier? Ja, det är ganska vanligt, men tyvärr är det ju så att det är ganska många abandonnerade och man säger förorenade områden i Sverige totalt sett. Men överhuvudtaget så är det ju liksom... kommunen måste ju driva på för att det ska hända något. För men det kan man ju tycka. Det är ett problemområde liksom. Även om inte de vill ta det så måste de ju se till precis, att det händer något. Och det är också tydligt när det gäller det här med vanskötta fastigheter. För då kan vem som helst göra en anmälan till kommunen att den här fastigheten sköts inte. Det ser för bedrövligt ut. Och då är det kommunens ansvar. Ja, vi känner oss ju som att tar vi på fastigheten så finns det ju en risk att vi blir skyldiga och tar hand om de föroreningar som fanns där sedan tidigare. Och det är så stora pengar så att vi känner att vi vill inte gambla med skattemedel på det viset. Och då måste vi ha en garanti för att någon annan står för kostnaden. Just det. Att en garanti från typ Naturvårdsverket. Ja, precis. Så ser vi på det. Så att det är för stor risk att gå in som huvudansvarig för fastigheten i dagsläget. Jag skrev till Naturvårdsverket och frågade om hur de brukar göra i sådana här situationer. Och de svarar då att om kommunen tillämpar reglerna om expropriation anser Naturvårdsverket att kommunen inte riskerar att köpet medför ett förvärvsansvar enligt 10 kapitlet 3:e paragrafen i miljöbalken. Vi omges av berättelser, också när vi inte ser dem. En sprucken vägg, ett rostigt rör, ett skadat golv. Det är inte bara tecken på förfall. Det är avtryck från liv, från händer som arbetat, röster som burit ljud genom tegel och tid. Det vi kallar lokala minnen är egentligen inte små. Det är det som formar oss, förankrar oss, hjälper oss förstå varför platser ser ut som de gör och varför människor stannar eller flyttar. Men det är ju lite verksamhet på området idag. Ja, det är det. Och det är väl lite gerillaverksamhet på området idag. Men det är ju vi samarbetar ju lite med dieselmotorns vänner. Vad heter de? Dieselmotorns vänner? Jag tror de heter så, precis. Och sen säger man Sibodieseln också. Sibodieseln, ja. Som visas upp och sätts igång några gånger varje sommar. Världens... Är det största eller äldsta dieselmotor? Äldsta nu fungerande tror jag de ja, säger. Just det. Ja. Det är den här ingenjören Hesselman som och när den körs på sommaren då kommer det ju väldigt mycket folk. Det är ju fullt med bilar där och det är liksom väldigt intressant. Och det här är alldeles intill den byggnaden där vi vill vara. Så att då skulle det ju finnas 2 intressanta objekt att titta på. Och de som är intresserade av dieselmotorn är förmodligen intresserade av skogens kol också. Det är lite samma målgrupp. Det finns ju redan liksom verksamhet där inne på området. Sibodieseln och lagerlokaler som används. Hur ser ni från kommunen på det? Eftersom vi inte har något ansvar i det så tycker vi det är bra egentligen. För skulle det inte vara någon verksamhet där, då finns det ju risk att kanske oönskade verksamheter etablerar sig där då, med miljöskadlig upplag och så vidare. Så att ur risksynpunkt så är det ju bra att någon ändå utövar tillsyn på området och finns där. Ja, vi kan ju ställa krav på dem om det gäller, alltså att vi ser att det påverkas eller påverkar föroreningarna på något sätt. Men i annat fall kan ju inte vi kan ju varken så att säga, tillåta dem eller förbjuda dem att vara där. Ja. Och hembygdsföreningen då, som försöker skapa ett industrimuseum sökte pengar från Riksantikvarieämbetet. Och de ringde upp och sa ni hade ju fått det om ni hade fått på papper att ni var ägare eller ni hade ägarens tillåtelse till det. Precis. Hur ser du att liksom, deras väg framåt skulle kunna vara för att rädda byggnaderna?
Ja, jag tycker det skulle vara intressant om det blev ett industrimuseum där. Men jag tror då behöver man kanske statligt eller regionalt stöd för det. För jag tror det är svårt att få ekonomi i det bara som en attraktion då. Och bevara den historik som finns runt det. För byggnaderna är ju fantastiska. Det är ju bra utsmyckning och det är ju ett fint byggnadsverk. Men alltså vägen att få det på pappret, att vi får Ja. vara här. Är det bäst att de bara skriver ett eget? Ja, vi får vara här, hälsningar Ja, det är ju... Ja, det är ju det. Va? Och upplåter man det åt allmänheten så det blir ett besöksmål och så vidare, då blir det ju tillsyn på verksamheten också. Och då framkommer det om det är ohälsosamt att vistas där. För det finns ju risk att om det är torrt och det blåser att det virvlar upp tungmetaller från föroreningarna som är där. Och det vill man ju inte utsätta någon för utan att den enskilde är medveten om risken i så fall. Ställer oss frågor kring alternativen. Vad händer om hembygdsföreningen inte kan göra någonting där? Om vi inte kommer vidare? Det står och förfaller mer och mer. Det var en brand förmodligen anlagd i somras. Det bara står där. Gifterna kommer inte att försvinna av sig själva och byggnaderna kommer så sakteliga att rasa ihop och det växer sly över alltihopa. Ett attraktivt område. Skogens kål är bara en av många platser i Sverige där tiden har stannat. Där marken är giftig men minnena är starka. Det är lätt att vända bort blicken. Låta allt stå, förfalla och försvinna. Vi säger ofta att vi blickar framåt. Men en framtid utan historia är byggd på lös grund. Om vi inte vet vart vi kommer ifrån. Hur ska vi då veta vart vi är på väg? Jag vet inte vad som kommer hända med Skogens kål. Ingen gör det. Kanske står det kvar i tystnad ett tag till. Kanske väcks något i liv. Frågan är långt ifrån löst och den är större än bara tegel och tak. Det handlar om minne, det handlar om ansvar och om vilken framtid vi vill ge det förflutna. Jag trodde att berättelsen var slut här, men den har nog bara tagit en paus.